Tjena och välkomna till Skata Sweden. Vi är i Stockholm just nu och det är snö här. Så att vi ska åka skidor. Jag är jätterädd. Det gick inte. Vi har byggt ett hopp och jag är redo att köra. Jag är redo, nu kör vi. Nu har vi hittat vårt åk här. Det är trippeldropp. Svår bana. Innehåller mer sten än vad man skulle önska sig. Men det här kommer att gå bra. Jag tror att du klarar det här. Du är ju ändå trots allt en proffsåkare. Ja. 3, 2, 1, kör! Det var bra gjort. Förutsatt att han kan ta sig här från gående. Det är så hemskt du. Det var roligt. Nu vet du vad som gäller i fortsättningen. Det är bara att ta fram skinna. Ja, det är mycket roligt här i Stockholm. Det var ju folk som blir imponerade. Jag är jättetaggad. Det är motlut, Oskar. Ja, men det är lugnt. Men det är en gren också som är... Ja men du sa ju att det var en gren, det är inget träd. Ja, ja det är inget träd men det är ju... Du ska se det här ifrån. Här klarar Meister Erik. 3, 2, 1, droppar! Det gick inte. Ja men det var nästan. Lite över min oplanerat var det kanske. Jävlar. Fan du landade i trädet. Vad tänkte du åka i? Jag tänkte landa här. Jag trodde faktiskt han hade den där. Innan han landade på alla sten. Jag trodde det bara var en sten. Jag tar ett annat åk. Dropp in. Vad tungt du! Nej! Tackar! Alltså kolla här, mitt första år. Oj! Oj! Så! Det gick av! Ah nej! Snö på vaden! Elis, får vi se någonting liknande? Det är bara åka, rakt ner. Det är en sten. Nej Elis, det är ingen sten. Men, vänta ska ni få se här. Ja men hoppa någonting nu. Elis, batteriet håller på och dör. Okej, nu kör han. 66%. Han har hög fart, woohoo! Jag hade för lite fart. Ska du köra igen Elis? Ja. Så här kan jag inte sluta. Det här har hänt förut. Okej, Elis. Kör! Boom! Oh shit. Ja, high five.